Sparkar, 1985 spelade Sverige spelade Sverige VM-kval tror jag på Råsunda. Sverige mot Tjeckoslovakien, och då inträffade en händelse som ledde till en lång debatt. Vi ska titta här. Här har vi alltså, här börjar du med en frispark, Strömberg, och hittar, jag tror att du hittar Hussein där borta. Mm. Och det håller på att bli med, det är en fenomenal räddning han gör, Tjeckoslovakiens mål. Men där gör han mål 9 av 10 ändå, Hussein. Ja, men där gjorde han det inte. Nej. Precis som att jag skulle vara en van målskytt. Nej, men det gör du då mål. Här ser vi, siktar du på honom där, Strömberg? Ja. Ja. Det är en fin räddning han gör. Han är på väg åt det hållet. Nu kommer det här. Lite passning på pojkar, titta här nu, ska ni få se. Nu går bollen ut till Strömberg här. Mm. Och nu går han in i straffområdet strax. Det gör du bra alltså. Åh, herregud, jag har inte sett det förrän nu. Har du inte? Och du ser du det, det ser du ut som straffar. Jag har blivit galen om jag hade varit motståndare. Mm. Här kommer löpande. Men det är att den här kameran ligger där. Först svintar vi in den där, ja. Och där, ser du, där drar han tillbaks foten. Ja, du tror att kan du kommer rulla tillbaks det, så ska jag en gång för alla förklara du tror, det. Och han, du tror att han ska sätta till ut foten. Jo, det rullas tillbaka. Förklara nu då. Ja. Kom upp här. Hussein fattar. Vänta, stoppa det här nu. En dåres försvar. Där, här nu. Kolla här nu. Kom upp, ska vi visa. Nej. Mickan och allting. Du får stå där och säga nej, vad du vill. Nej, men du ser här. Om du kommer fram nu. Så, nej, jag kan berätta snabbt här hur det var. Det var så här att jag kände. Vänta. Mm. Så jag ska bara berätta det. Jag kände så här att den här killen, nu har jag kommit förbi han med första finten. Ja. Nu lurar jag han så in i Norden, för jag vet, nu kommer han försvara. Han fläker ut sitt ben, ungefär som ni såg när Hussein gjorde innan straffar på linjen hela tiden. Men han aldrig får benet framför, för han hade tajmat det så bra. Nu är han efter mig här. Nu sätter jag fram min vänsterfot, då träffar han med höger. Men då skulle jag givetvis väntas till han gjorde det, om han nu gjorde det. Men jag ville visa hur jag hade läst han. Jag hade lurat han med huvudet, intelligensen tyckte jag. Så jag lägger mig innan, för det kommer ju. Tänkte du så långt innan situationen? På vägen in. Titta här nu, där var han på väg, så tog han tillbaks foten. Men det tar ju en kvart att tänka så. Jo, men ibland har man tankar så då. Nej, men den känslan, det vet du, den har man i sig direkt. Jag vet. Att den foten kommer. Men det är en filmning ändå. Jo, visst är det filmning. Ja. Men det var inte så att jag, för du filmar aldrig när någon är så långt ifrån dig. Det gör du aldrig. Du filmar alltid om du känner en kontakt. Ska vi titta på straffen här på, om jag får bryta ett ögonblick. Det är Robban Prytz, va? Mm. Men jag väntade mig ingen straff längre där liksom, va? Inte. Och jag tror till och med att det var utanför där han har sin fot, så det skulle inte ens blått straff. Men, lite försvar, för att försvara det lite grann, i vilket lag han än hade spelat i Europa, så har han varit hjälte om han fixat till en straff. Ja. Även om det är en filmning, men nu är det i Sverige då. Och det men det är intressant, Hussein. Då blir det skitsnack, han fick ju mycket skit som helst. Ja, jag tänkte fråga dig, hur ser ni på sånt här? Är det fusk? Är det att ta en rövare som går över gränsen? Kan man tillåta sig sånt här? Ja, men alltså, om det är uppenbar filmning liksom, så man får en straffspark. Nej, man blir vansinnig. Det är klart att det inte är rätt. Det kan jag kan inte försvara det på något sätt. Att man ska bli så illa behandlad som du blev bara för att fixa en straff. Blev du illa behandlad? Ja, det blev det. Startade ju hela, vad ska man säga, den stora skribentkåren i Sverige. Alla som var på ledarsidor och allt sånt där tog ju tag i den moraliska debatt och hela den balletten. Men i det stora hela så är det så här att jag har inte fått speciellt mycket straffsparkar. Fick 2 straffsparkar eller 3 straffsparkar under 8 år i Italien till exempel. Och aldrig, liksom, den här grejen var ju lovar ett sätt att visa att fan vad jag lurade han nu, för nu kommer den foten som man ser att den gör, men han drar tillbaka den, va? Och jag hade ju gärna gjort om han hade skavt på mig till exempel Hussein eller någon annan försvarare, och hade jag ju gärna hjälpt till. Det gör ju många, men de aldrig ens i närheten av det så lägger man sig ute, så det hade du aldrig gjort i den situationen, va? Men det finns också en sak som man kanske kan ta upp i det här, och den är kanske lite hård och dum att säga, men och det har inte med den här straffen att göra, men i Europa så måste du på något vis ändå spela i samma villkor, va? Det är det i vilken bransch som helst du håller på att arbeta med, i vilken affärsrörelse du än har, så måste du på något sätt försöka spela på samma villkor. Jag tror att hela Sverige, folket, ekonomin eller förbundet, allting som rör den stora fotbollen, måste spela på samma nivå som andra länder gör, va? Det är alltså upp. Och där tar man en chans att ramla i straffområdet. Ja, eller att du måste, om alla de andra gör det, ska Sverige missa ett VM för att något annat lag har gjort på det viset? Nej. 4 VM i sträck till exempel. Då tycker nog svenska folket och svenska fotbollsförbundet och svenska fotbollsspelare att nu vill jag också spela något VM snart, va? Och
Då är det ju istället upp givetvis till regelverket, vilket jag då tycker är helt rätt. För jag hatar de här, du vet, i Italien så var man ju så van vid det här. Du spelade också det några år, va? Och det var det jobbigast som fanns, alla de här som låser ner jämnt innanför straffområdet, va? Bara bom rätt ner i backen, bom rätt ner i backen. Och efter 3-4 gånger, om du möter Napoli borta till exempel, om du möter Milan och Inter och Juventus som är borta, så får de ju en straff till slut, va? Och då kanske du får fightas där hela matchen, ändå så åker du ut på ett sånt mål, va? Och då måste vi försöka spela på samma villkor, ja, lite grann. Är det inte så, både ändamålet helgar medlen? Det är det du vill ha sagt egentligen. Gör andra på det viset, så måste du, för att du ska kunna vara på samma nivå som dem, så får du ändå, då får det istället vara regler som säger att okej, gör du så här så kan du åka avstängd 2 matcher och då blir det annorlunda förutsättningar även för de andra lagen. Om domaren då tar det kan du bli idag. Jo, det går ju helt och hållet åt rätt väg. Ja. Jo, men med alla kameror som finns idag, vi fick inte chans att göra någonting utan att det någon märker det. Det är ju jättebra det. Det ska till och med vara kameror kanske som bara tar hand om det med filmningar. För det är ett riktigt, riktigt jobbigt grej. Även just det här nu att folk lägger sig ner och är skadade hela tiden. Och så skickar de ut bollen. Så det försvinner ju 5-6 minuter varje match på det. Och de är aldrig skadade kanske, va? Det ska ju vara domaren som bestämmer det bara. Spela fotboll tills jag säger till. Det är alltså ett regelverk som ska bedöma de här grejerna. Nu måste vi gå vidare.